För att lägga till länkar till dina studenter så måste du befinna dig i moduler. Och sen klickar du på plustecknet inne i den modul där du vill lägga till länken. Och så väljer du att du vill lägga till en extern URL. I det här fallet så är det en länk till en föreläsning jag vill lägga till. Och jag har redan kopierat adressen så jag klistrar in den i den här rutan. Jag kan bestämma om den ska öppnas i en ny flik eller om den ska öppnas inne på Canvas. Och i fallet med föreläsningar så tycker jag nog det bästa är att välja att öppna dem i en ny flik. Så jag väljer det och så lägger jag till objektet. Du ser att den inte blev automatiskt publicerad. Men jag har redan testat den här och jag vet att den funkar. Så jag tar och klickar på stopptecknet så det blir grönt och föreläsningen är publicerad och tillgänglig för studenterna. Om du ska lägga till flera länkar i samma modul kan det bli mer överskådligt för studenten om du lägger dem i en innehållssida. Och dessutom får du ju då möjlighet att kommentera länkarna lite grann. Så då är det alltså bara att klicka på plustecknet i modulen. Välj att det ska vara en ny innehållssida. Och skriva ett namn för den sidan. Klicka på lägg till objekt. Och klicka på själva rubriken för att komma in och redigera och lägga till länkarna. Klicka på knappen redigera. Skriv den text som ska bli en klickbar länk. Och sen markerar du texten som ska vara länken. Klicka på det lilla länkverktyget. Och klistra in adressen som det ska länkas till här. Och sen är det bara att fylla på med alla de länkar du behöver och kommentera dem med olika texter. Och du kan ju också göra sidan lite extra tydlig genom att lägga in rubriker. Och när sidan är färdig så går du längst ner och väljer spara och publicera.